Jag heter alltså Annukka Soltin, det sa jag här i början. Jag är projektchef för spelkunskapsprojektet och vi har organiserat den här tillställningen och seminariedagen med stöd av stiftelsen Brita-Marie Renlunds minne, det vill säga vår finansiär. Och tillsammans med flera organisatörer och organisationer, till exempel Folkhälsan samarbetar vi väldigt mycket, Verke, Luckan Ung Info. Och den här veckan är det Spelveckan, så Spelveckan är också med i det här seminariet. Rädda Barnen Åland så tackar jag stort för idag, och samtidigt så kan vi ju säga att vårt arbete skulle inte vara så stort ifall vi inte skulle samarbeta med många instanser. För det kunnande som vi har sprids endast då när vi samarbetar och vi träffar andra sakkunniga, och inte bara sakkunniga utan folk eller lag. Barn, unga, vuxna, föräldrar, lärare, alla som spelar och de som inte spelar. Det här projektets mål är att sprida kunskap om digitalt spelande och på så sätt minska på spelrelaterade problem och utmaningar. Det är det som vi har egentligen diskuterat hela dagen. Vad behöver vi veta? Hur ska vi tänka? Har jag fördomar? Hur borde jag göra för att det här fixar sig där hemma eller i skolan eller på fritidsgården? Det är stora frågor. Och det är svåra frågor ibland. Och så kommer det jättelätta frågor. Ja, men det här känner jag ju igen, och så gick diskussionen vidare och det gick hur fint som helst den dagen med ett barn eller en ungdom. Eller en förälder som frågar efter någonting om man som sakkunnig borde försöka förklara den här saken. Att hur är det? Eller tänka efter att hur borde man göra hos dem just i den situationen. Men som bäst är spelande en givande hobby. Det är socialt roligt och lärorikt. Och för att spelaren ska få bli en positiv hobby måste vuxna förstå vad den unga spelare och spelvärlden handlar om. Jag understryker skall. Det betyder det absolut inte att man ska vara duktig på att spela, precis som det sades här under dagen. Men att visa intresse för den här ungdomen, våga vara öppen och fråga och diskutera. Och sen kommer också den situationen att ungdomen stänger dörren. Då var bara inte stunden rätt. Den dörren öppnas nog, man rycker in och så här kommer man med foten och småningom sätter sig på soffan när ungdomen spelar. Frågar, får jag sitta där en stund? Bra små saker som man kan göra där i vardagen. För det kan vara ibland ganska svårt att börja diskussionen, speciellt om ungdomen inte vill. Och de vill inte alltid. Och det hör ungdomen till. Barn har rätt att säga nej. Inte vill man alltid ha vuxna där bredvid och kolla och fråga och titta. Men stunden kommer, och det är viktigt att vi vuxna vågar ta det där steget och vara närvarande. Som sagt, vi är här idag för att ni som deltar så ska få mera information och tankar kring digitalt spelande. Hur ska jag tänka egentligen? Den organisationen var jag arbetar, så det heter Förebyggande rusmedelsarbete i HUTRF. Och Mikko Meriläinen, som föreläste här innan, så har arbetat inom Pelitaito-projektet. Det projektet var jag arbetar, så det är svenskspråkiga versionen av den finskspråkiga versionen. Förutom att vi då har som mål att sprida information, så är andra målet att ge ut information på svenska. Vi arbetar på svenska, möter elever, lärare, föräldrar, sakkunniga, skriver till media, publicerar, i sociala medierna, försöker väcka de här tankarna att hej, också på svenska händer det här. Och det här är intressant. Jag blev intervjuad 3 gånger igår av medierna på grund av Spelveckan. Och så frågades det mig att varför är det viktigt att det publiceras på svenska någonting om digitalt spelande. Men varför? För att inom det svenska hållet så verkar det som om att det finns ganska lite information. Och man kanske inte hittar rätt i det här finska fältet. Att man skulle söka de böckerna eller de kanalerna. Kanske man inte har det där språket. Eller sen så vet man inte riktigt annars heller hur man ska göra. Men det är enklare om man vet att okej, nu finns det material, hit borde jag söka mig. Och därför som sagt så finns den här föreläsningsserien och seminarie. Idag så
kommer vi också att publicera Spelfostrarens handbok 2. Jättestor bok med massor med innehåll. Jag måste säga att den som läser den på en kvart så är superduktig. Cirka 250 sidor inklusive skribenterna. Den här boken innehåller ett stort antal med artiklar som forskare och sakkunniga har skrivit. Det är inte endast om barns och ungas spelande. Den här boken är till oss alla. Den hjälper oss att förstå varför en vuxen spelar, till exempel ett parförhållande. Hur känns det om den andra bara spelar och den andra inte alls är intresserade? Kan de göra saker och ting tillsammans? Kan de kommunicera? Vilken plats har spelande där i så fall? Lika väl kan man tänka sig att hur skulle man vilja ordna någonting för äldre? Boken ger tips om det också. Kan det vara så att man kan ha någon pysselklubb till äldre? Kan de till exempel spela något dataspel? Förutom då patient som är det mest populära spelet i Finland igen enligt Spelarbarometer 2020. Patient känner många äldre igen. Många vuxna känner igen den. Många barn känner igen den. Vi frågar eleverna i årskurs 1-9 vilket är det mest populära spelet i Finland nu. De gissar på Fortnite, de gissar på CSGO, de gissar på Among Us, de gissar på Minecraft beroende på vilken ålder vi pratar om, vilket barn. Men det är väldigt få som kommer att tänka på att det ska vara patiens. Överhuvudtaget tänka att hej, det är vuxna som spelar, det är endast, inte endast barn och unga. Det är också väldigt viktigt att vi märker att eller är medvetna om att det där kanske någon spelar där hos grannen som är vuxen med sina barn eller ensam eller tillsammans med kompisar. Och att vi ser den här helheten att det är lätt att fokusera barn på barns och ungas spelande, men det här är en stor värld. Vi har många möjligheter, speciellt precis som i digitalt ungdomsarbete, det finns vuxna som leder verksamhet och man har spel som en kanal till ungdomar. Likaväl så kan vi tänka att där hemma så tar vi fram ett bredspel och spelar tillsammans. Det kan vara ett dataspel också, men om vi sätter oss en liten stund där i världen med barn och lyssnar in. Vår mål är att främja spelandets positiva sida, men samtidigt att också lägga märke till det som inte är okej. Att sätta ord på de sakerna och lära barn och unga att handskas med det som känns svårt. Eller just det som vuxna inte kanske skulle vilja eller våga ta tag i. Hur är det med om någon säger fult på chatten? Vad ska jag som vuxen göra då? Kan jag göra någonting? Eller är jag en dålig förälder om jag inte gillar att spela? Det är en vanlig fråga som kommer fram under föräldrakvällarna. Nej, man är inte en dålig förälder. Man är den världens bästa förälder till sina barn. Säkert och absolut. Men det gäller att vara öppen och nyfiken på barnens intressen. Man behöver inte vara så intresserad av spelande att man måste spela. Det är superbra om man gör det. Men våga diskutera och visa också det att hej, jag vet inte. Pia tog upp det, Mikko tog upp det, Denise tog upp det, Matilda tog upp det, Tanja tog upp det. Alla har tagit upp det. Också Max tog upp det på förmiddagen. Det vill säga, det som vi vill här säga på nytt är att hej, våga vara intresserad. Det är det enda ni behöver. Det kommer superfint framåt. Och många problem löses redan där att man är på plats och närvarande. Eftersom då kommer man skapa tillit. Och det är det som barn behöver, bekräftelse och tillit. Så ni alla är säkerligen bra på spelfostran. Spelfostran är det som vi egentligen som sagt har diskuterat idag. Det är kanske en term som är inte så lätt att känna igen. Men det är alltså fostran som är inom spelvärlden. Förstå vad spelande är, vad det är anknytet till, hur det fungerar. Också förstås regler och åldersgränser. Men det här, den stor helhet, mycket mer än bara de där reglerna. Och sen kan man ju använda sig av spel. Man kan använda sig av att titta på en streaming också. Titta tillsammans, man lär sig någonting nytt. Den boken, som sagt, den publiceras idag. Och jag är säker på att det är många som har användning av den och dess innehåll. I sitt arbete och där hemma.
Den är tillgänglig på nätet, så ni kan tipsa alla som inte lyssnar på den här föreläsningen idag. För min del så tackar jag alla som har deltagit under den här dagen. Och speciellt så tackar jag alla de som vi samarbetar med. Speciellt idag så är det som sagt Luckan Ungin för Folkhälsan, Verke Pellivik och vår finansiör, stiftelsen Britta-Maria Lenlunds minne. Boken har också översatts och tryckts med hjälp av vår finansiör. Och det är en stor satsning när vi tänker på att få översätta en bok på nästan 250 sidor. Jag tackar för min del. Den här sändningen kommer att läggas på YouTube, finns kvar efter den här dagen. Och ifall ni inte hann med allt eller orkar med allt, så kan ni ta itu med seminarieinnehåll senare. Tack och ha en väldigt trevlig fortsatt dag.